Husqvarnan firar 50-årsjubileum med att låta sin nya svenskbyggda Austro Daimler-vagn anlända från Stockholm till Rimbo station. Den är Sveriges modernaste rälsbuss. Den rymmer 70 passagerare och är byggd på licens hos Nydqvist och Holm i Trollhättan. Nydqvist och Holm är också tillverkare av det fortskaffningsmedel av årgång Aderton 184 som vi här ser prösta in jämsides sin mer fartslukande rälsbroder. Rimbo heter det gamla loket och det är årsbarn med Roslagsbanan. I hela 30 år har det uppehållit sin expresstjänst i Roslagen och när det nu efter 20 års vila uppeldas till jubileumsfärd får man naturligtvis inte begära att ånghästen ska frusta lika friskt som i sin ungdomsvår utan man får ursäkta en tillstötande astma. Den har bara 120 hästkrafter mot rälsbussens 220 och resan tar 3 gånger så lång tid med Rimbo. Men ändå hörrar vi för den resan när vi kommer fram till festen i Norrtälje. Så övergick 1935 i 1936 och vid Vasaparken hände det saker i april när det stora funkishuset vid Dalagatan invigdes av kronprinsparet. Eastman-institutet var resultatet av en testamentsdonation från grundaren till ett av våra vanligaste filmfabrikat. Racerbilen och elefanten med de runda öronen lever i minnet hos generationer Stockholmsbarn, liksom våndorna i tandläkarstolarna. Våren är kommen och med våren kommer ofällbart kulflugan i sällskap med en hel del andra flugor. Hela Sveriges yngsta ungdom samlas omkring den lilla kulan och vart man än vänder sig utkämpas en kulstrid på liv och död. Spelet kan vi äldre och förståndiga inte lära oss, det är allt för komplicerat. Men det finns i alla fall någonting som heter pyramid och om man ropar 10 pyramid, ja då blir det fart på kulorna. Vi har med kamera och mikrofon avlagt ett besök på en av stridsplatserna och härmed har vi äran att överlämna våra stridande älsklingar i full aktion och med fullt autentiskt ljud. Som väl är det bara kulor i den här unga damens väska. Men hur ska det gå när hon blir äldre och kanske har slantar? Ja, måste hon då aldrig få resa till Monte Carlo? Jag ska brinna ner pyramiden! Dank i gropen betyder silverkula i gropen och när man hör det ropet, ja då blir man alldeles spelgalen. Men se så pojkar, lugna er ett slag. Vi vågar faktiskt inte vara kvar här med mikrofonen. Tänk om morsan och farsan skulle få höra er på bio. Ja, kulspelet var ett lika gott vårtecken som de nymålade skärgårdsbåtarna. Nu fejades det vid Nybroviken och Blasieholmen. Men inte bara där. Småbåtshamnarna sköd av aktiviteter. För träbåtar, det är något helt annat än plast. Och från gamla Lundagatan kommer de här grabbarna med allsköns bråte som de samlat ihop på vindar och i källare. Det ska bli Skinnarviksbergens majbrasa, den största i stan. Två veckor senare begravde Zinke Bergegren i en väldig manifestation från Stockholms arbetarrörelse. Socialistiska partiets fanor bars i täten och tiotusentals åskådare kantade vägen som en sista hyllning till den stridbare socialisten. Tusentals kvinnor deltog i sorgetåget. Liksom fackföreningar med sina standard. Tåget passerade Gustav Vasakyrkan vid Odenplan. Men det var ingen kyrklig begravning för denna svartrockarnas värsta fiende. Däremot följde hundratals kvinnor i blåblusar och röda halsdukar kistan med stoftet av sexualupplysningens fader. Flera av arbetarrörelsens mest kända ledare deltog i jordfästningsakten. Ja, det var mycket som hände i Stockholm 1936.
Åtskilliga kända ansikten skymtar i regndiset på Brommafältets invigningsdag. Gement blöta är de i varje fall, tycker både hedersgäster och vanligt folk. Så kommer kungen med sitt allra bästa invigningshumör som varken regn eller kyla tycks kunna bita på. Medan han går upp mot sin plats kastar talarna en sista blick i sina blöta manuskript. Borgarrådet Yngve Larsson har först ordet. Jag ber att på flyghandsstyrelsens vägnar få önska alla välkomna som trotsat det våta vårvedret. Lika bra för våra gräsmattor som ovälkommet för våra flygare. Och slutligen kom turen till kung Gustav att förklara det nya flygfältet invigt. Att inviga Stockholms stads nya landflygplats på flygleden mellan Stockholm och Malmö. Genom denna flygplats och denna staten ordnade flygleden har huvudstaden nu fått förbindelse med det övriga Europas lufttrafiknät. I förhoppning att lufttrafiken genom att underlätta samfärdsel mellan de olika länderna och deras innebyggare även skall visa sig vara ett medel att föra folken närmare varandra till ömsesidig förståelse. Då förklarar jag härmed Stockholms stads flygplats i Bromma och flygleden Stockholm och Malmö öppnad och invigd. Efter regn kommer solsken och dagen efter invigningen låg Brommafältet i en sol som kom det att verka som hittat för de 5,5 miljoner kronor det kostat. Under gårdagens regnväder var man annars böjd att pruta en eller annan miljon. Ja, den svenska majsolen har en underbar förmåga att sätta guldkanter på allting. Det var 23 karats glans och färgglädje över folklivet på och runt fältet och till och med hararna glömde sin blyghet och skuttade in på första parkett. Nu har vi inte längre mer än ett stenkast till kontinenten om vi tar i riktigt och har lite fantasi. Bromma flygplats var en stor framgång för trafikflyget i Stockholm. Tidigare hade man ju tvingats starta från vattnet vid Lindarängen och det gick ju bara när isen inte låg. Men allt öppet vatten var inte bra heller. Strömbadet, denna skönhetsfläck på Stockholms vackra anlete. Denna outtömliga källa för insändare och artikelförfattare skattar nu åt förgängelsen. Men alla är inte lika glada. Stockholms vinterbadare ser sig utkastade på Järnvägsbron i köld och blåst och går som bäst att fundera på vart de ska ta vägen i vinter när de vill svalka sig lite mellan ett parisflak mellan lunch och middag. Nu var det inte så många som vågade svalka sig i det vattnet. Strömmen var så förorenad att det länge varit direkt hälsovårdligt att bada där. Vi ser ner på Strömbadets rivning ett par dagar före jul för att få bra bilder till den gamla svenska texten och sanningen att i vårt land badar man åtminstone till jul, antingen man behöver det eller inte. Den sanningen rimmar sig så bra till demoleringsbilden av Stockholms under många år enda kommunala badinrättning. Det praktiskt taget enda krafttag i renlighetsiver Stockholm taget sedan år 1883. Badet där den svenska simsporten växte sig stark och blev världsberömt. Av den världsberömmelsen hittade vi nu bara kappsinningsklubbens poäng och längdräknarummer i delvis symboliskt skick. Det nya av professor Ragnar Östberg ritade strömbadet motarbetas fortfarande av det så kallade skönhetsrådet. Vi flyr till Sveavägen för att bli lite optimistiskt stämda i denna vår speciella julbetraktelse. Där grävs i Vanadislunden ett friluftsbad som beräknas bli färdigt till juli i solmånad. Här ska det bli en betongbassäng att tumla i. Ständigt renat vatten ska strömma genom den nära 50 meter långa bassängen i vilken Stockholm ska lära sig ett bads välsignelse även då det inte stundar till jul.